april 2015. Dammar på, det är drygt 50 år här, jag och mig. Kan man se hur fint som var det. Ja, där ser vi på fjärden, blankt och fint. Och solen gassar. Ajan Andersson. Åh, herregud. Oj, oj, oj. Får vi dra på volymen lite grann. Ja, det är en härlig tur idag. En tur förbi Garkast. Och ute på havet här. Man ser Hävringe till vänster här i bild, långt i horisonten. Och jag stävar in mot Örsbaken här. Så man ligger precis i solkastet här. Vi tittar neråt här så ser vi faktiskt Enskär. Enskärs fyr där borta. Och långt horisonten så har Landsort nu försvunnit där borta. Härligt, öppet hav här. Ser ni? Fin dagskamp idag. Så. Ska vi titta lite på Landsort också. Vi passerar precis här. Det är en 7-8 knop både fram här. Sen är Landsorts fyr här borta. Jäkligt häftigt väder också. Solen skiner och man kan inte annat än vara nöjd med dagarna som vi löper här. Vi är på väg upp mot huvudskärsområdet där. Stockholms södra skärgård. Vi ser lotstorn också till höger här i bild. Hej, hej.
kryssa fram över fjärden. Jävla svall det kommer, precis när man ska filma. Förbannade motorbåtar. Och vi ser att de tuggar på här. Det är en fantastisk besättning i båten. Som sköter om både det ena och det andra. Grabbarna fryser och sitter med huvorna på. Fin oktoberdag. 12 eller 13 oktober är till idag. Söndagen den 13 oktober. Nordlig vind. Platsen rakt ut från hamnen. Här sitter vi bara och njuter. Ja, här seglar vi. Oj. Länsar in här mot nakenbadet på Östra. Här har vi M30 runt Tord Bergman som sitter i sin raritet i Rättan. Byggt 33. För övrigt samma år som Hitler kom till makten. Ja, byggt på Schelins varv i Kungsör. Jag har en fin plattlobban här. Det är så lite ibrisk här nämligen. Jag får nog stänga av kameran så man inte får en dänga i kolan. Ja. Det är ingenting. Bärs. Damma på här i Översjuknop. Det är som det ska vara med 30. Härliga vindar. Skummar om stäven. Ja, vi ska strax sitta på solgång. Ge till tåg bara.
en som har gjort ett litet hjärta. Lite som Maria kanske. Varför inte? Här kom vi inseglande igår. Det ligger en liten äldre där uppe och sånt, och ser man master där. Nu ska vi gå upp och titta på labyrinterna som vanligt där uppe. Hej, hej så länge. Nu ska vi se. De är ganska gamla som irrar sig runt på ön här. Man kan gå i olika sträckningar. Det är många som har byggt på här. Ni ser att det är mossa på dem. Som har legat här väldigt länge. Oroa sig. Förlusta sig och söka rätt på varandra. Detta är villiga. Systemhållare vi inte. Ni ser att det är långt ut i skärgården också. För det bara några öar ut så har vi hus som är längst ut här. Labyrinter så långt ögat når, ser ni? Det är en mycket speciell ö. Vi har besökt. Lagt till flera gånger. Kvällssegling mot Utö. Och då kan vi gnola på den där låten. Vi seglar till Utö om natten. Vi seglar till Utö om natten. Vi seglar till Utö om natten. Rajdi, rajdadadam. En fantastisk solnedgång här och Kikki vinkar till publiken här. Vi ska gå igenom gattet här mellan Utö och Ornö. Är det väl?
som handlar om skyddan, som öser kärlek och att krig är bara alla bomber och så är så små. Varje bomb är en matbit för två. Varenda är allas vän. Men år 2005 är det troligen så att jag drömmer min dröm även nu. Vi filmar inte det stället då, som nu är mycket lugna.